säga några få ord om våra intryck av den här tvådagars konferensen och därefter ställa ett antal frågor som vår panel bestående av Maria Wallström, Mats Franzén och Katarina Törn som vi kan diskutera. Och jag har tyckt att det har varit ett sant nöje att delta i konferensen. Det har varit oerhört stimulerande. Inte minst därför att det är en interdisciplinär grupp. Och då har det blivit väldigt mycket som Richard Sennett sa i morse, att vi har inte levererat så mycket svar men desto bättre frågor. Och jag tycker att det fina med den här konferensen är att den handlar både om de utmaningar vi står inför i staden. Den delade staden, den sociala polariseringen, segregationen och de pågående förändringarna och transformationerna som sker i staden. Men den har inte bara nöjt sig med att analysera problem och förändringar, utan det har också innehållit en diskussion av utopier och visioner. Och det tycker jag är den kritiska teorins styrka. Nästan alla av de forskningsprojekt som har presenterat sina arbeten här har innehållit bägge dimensioner. Dels kritisk analys, dels peka på möjligheterna till förändring. Och det är också därför planeringen är så viktig del i den här konferensen. När vi talar om stad så talar vi om vad staden är och vad staden står inför för utmaningar. Men vi talar också ofta om planeringen och möjligheterna att påverka genom planering. Till skillnad från andra konferenser jag har varit på, och det kan hända att det här är just därför att det är på Stadsmuseet, så har de här utopierna hela tiden förankrats i någon slags historiska erfarenheter. Det är inte så här att man har bara hittat på en vision som man liksom tycker så här kunde vi göra istället. Utan nästan alla projekt har granskat hur det har gjorts på andra platser och i andra tider. Och det tycker jag har varit det väldigt roliga vi att lyssna på de här andra presentationer i seminariegrupper. Och där tycker jag att det är två frågor jag tycker vi skulle fördjupa oss ytterligare i. Och Sven kommer att berätta efteråt hur han har upplevt konferensen och formulera några frågor. Och den första frågan det är egentligen det nya stadslandskapet. För eftersom en av de viktiga motsättningarna i staden som vi står inför idag har ju definierats som de växande sociala skillnaderna. Och där tror jag att det är viktigt att tänka på det nya stadslandskapet. Och om det är möjligt, alltså eftersom det nu är så i många av de städer, många av städerna här i Sverige, att medelklassen bor centralt och i utkanterna bor de fattiga. Så att vi får större en social polarisering mellan rika och fattiga och den får ett större genomslag i rummet. Då kan man ställa sig frågan om det nu är relevant med en översiktsplanering som begränsar sig till de kommunala gränserna. Människorna som lever i Botkyrka känner ju lika väl att de är stockholmare som människor som lever på Södermalm. Man pendlar ju över stora områden. Så att den frågan jag då tycker att jag skulle önska att ni diskuterade och hade något förhållande till är egentligen vilka möjligheter finns i om man tänker sig en starkare fysisk regional planering att motverka social segregation. Man kan ju tänka sig redan Stockholmsplan, den är ju så att den säger att Stockholm är en promenadstad och ska så förbli. Och då kan man ju fråga vem är det vi talar om. I detta ord ligger ju outsagt att Järvafältet ingår liksom inte i Stockholm. Utan, om man skulle låta alla människor och alla delar ingå så skulle man ju säga att Stockholm är en tunnelbanestad. Där vi rör oss med hjälp av tunnelbanan. Men om man börjar diskutera staden som promenadstad så har man glömt en del av sin egen kommun men framförallt Botkyrka och alla de andra som också är en del av stadslandskapet. Det var den första frågan. Den andra frågan jag skulle vilja att man diskuterade var medborgarinflytande. Flera av seminariegrupperna har diskuterat alla de initiativ som tas
nu för att uppifrån tas för att inkludera medborgarna i en dialog om framtiden. Och man kan ju säga att det är absolut nödvändigt om stadsplanering består av att skapa visioner för vad vi önskar och att ha utopier om framtiden, så kan det ju inte vara experterna som bestämmer hur en sådan vision om staden ska se ut. Inte liksom dem ensamma som kan definiera utopin. Och det är väl därför det här trycket har kommit också nerifrån att få vara med och bestämma. Och där skulle jag vilja att man funderar lite över det att ha medborgare med. Det handlar ju om att ge alla samma rättigheter att vara med och diskutera, det vill säga någon slags likhet, universalitet. Men det handlar också om partikularitet. Att erkänna att vi inte längre är en heterogen grupp människor med likartade behov som gör att experterna kan företräda allmänheten i singular. Utan att det faktiskt är en väldigt sammansatt grupp människor som lever och där man bör lyssna in olika människors önskningar och behov. Så att, och då skulle jag, är min fråga så här. Det är ju inte så att medborgarna är någon passiva får, det tror jag inte. Flera av de här grupperna som presenterade här visade ju att när det gäller till exempel Slussen så hade det ju varit 20 000 som har engagerat sig. Och då är det för enkelt att bara säga att dessa 20 000 tyckte fel. Här var några medborgare som satte energi och kraft på att ha en ståndpunkt. Och likadant med Husby som Nassaminare-grupperna har presenterat, så var det ju så att de människorna engagerade sig, de krävde någonting. Man kan kräva verbalt eller man kan kräva på andra sätt. Men det var en önskan om en förändring. Och då är min fråga då, är det möjligt att vi borde vända på det här och säga att ska medborgardeltagandet eller inflytandet främjas, så handlar det inte primärt om uppifrån styrt försök att engagera medborgarna, utan att svara emot de redan engagerade medborgarrättsrörelser av olika slag och försöka lyssna på dem. Detta lyssnande som Clarissas, vad heter Clarissas, vad heter den, hon den andra, du, vad? Nej, Clarissa sitter där, men den andra som hade det här lyssnandet på sig, Maria. Hon som höll projekt. Sofia hade en så fin presentation av att medborgarinflytande blir så lätt ovanifrån, men vi ska lära oss att lyssna in. Och med detta att lyssna in, det behöver ju inte vara ett konstprojekt, det kunde vara ett politiskt, urbanpolitiskt initiativ, att nu ska vi lyssna in alla dessa rörelser i staden och höra vad det är de säger och hur de har tänkt och vilka förslag de har. Så det var de två frågor jag tyckte att ni skulle. Så det ena var det nya stadslandskapet och möjligheterna för regional planering, och det andra var medborgarinflytande som något som startar nerifrån och där det handlar om för myndigheter och planerare att lyssna in vad man önskar. Och så är det Sven Lilja som ska berätta om sina. I denna exklusiva roll. Nu har jag 5 minuter på mig, ska försöka klara av det på den tiden. Som ni förstår, det är inte lätt att greppa en konferens med så många ämnen och så många parallella sessioner. Så jag och Katarina har väl kunnat gå på alla sessioner. Jag har gjort lite urval och det är naturligt att jag kanske får ta hand om den historiska delen eftersom jag är historiker till professionen. När jag funderade över sätt att försöka hitta samlade begrepp för konferensen, så räckte väl egentligen med att titta på den, jag tror det är du som har skrivit introduktionen till konferensen, där The Jewel City, där gränsdragningar spelar ett viktigt tema. Och ser man det på det sättet kan man nog konstatera att väldigt mycket av konferensens olika delar, minst av dem jag deltagit i, har handlat just om gränsdragningar. Gärna också med någon slags moraliskt imperativ in under. Färgmetaforer har varit vanliga. Svart och vitt, väldigt starka kontraster. Ljus och skugga,
lite mjukare skillnader då. Men likväl någon slags dikotomi mellan ont och gott i värderingarna. Mitt sätt att se på gränser kommer då handla om gränser i tiden. Det är naturligt för en historiker. Typisk fråga för historiker. Men i viss mån också i staden, om det intrycker några. De föreläsningar och sessioner jag har hört om. Gränser i tiden, det handlar egentligen grundproblematiken för er som sitter här i panelen. Varför vi delar in stads- och eller urbanhistoria i olika perioder och olika faser. Det är ju ett bokprojekt på gång här som presenterades igår. Där man visade upp den här klassiska uppdelningen av historien i medeltid, tidig modern tid, postmodern tid. Nu sa man industrialism istället för modernism och man sa postindustrialism istället för postmodernism. Men likväl är det nog samma typ av kategoriseringar. Vad står de här begreppen för? Hur pass användbara och nödvändiga är de när vi ska tolka historiska processer över väldigt långa tidsperioder? Och inte minst viktigt, kanske för större delen av deltagarna är, vad innebär postmodernism, postindustrialism och är vi på väg in i någon ny kommande fas? Så det kan ju vara en intressant fundering att ha också. Den andra frågeställningen jag vill peka på är gränser i staden, och där jag tänker mig två speciella teman. Det ena är en slags socialkulturella gränsdragningar som vi kan se i staden. En av mina kollegor, min efterträdare faktiskt på den här professuren i Stockholms historia, han har dragit igång ett projekt tillsammans med Anna Götlind som handlar om tillfälliga stockholmare. Och det är ett projekt som egentligen ska handla om hela tiden från medeltiden, där han själv är specialist fram till 1800-1900-talet, där Anna Götlind har sina vetenskapliga domäner. Och här uppträder ju den här frågan med gränsdragningen mellan vad en tillfällig stockholmare är och icke-tillfällig stockholmare. Och inte minst den här moraliska schatteringen, hur värderas olika befolkningskategorier i staden? Alltså, vilka befinner sig på skuggsidan? Vilka är på den ljusa sidan? Och vad är grunderna till den här indelningen? Det här är någonting som förändras väldigt mycket under historisk tid, men det finns ju en grundläggande dikotomi, man kanske skulle kunna kalla det en klassdimension eller vad man vill, som går genom historien och som jag tror är levande ännu idag. Den andra aspekten som har intresserat mig ganska mycket under senare år, nästan decennier skulle jag säga, det är miljöförhållanden, framförallt miljöhistoria som jag har sysslat med en del, inte minst inom Stockholms historiska utveckling. Där uppstår ju frågan, vad är en god miljö och vad är en dålig miljö? Där måste man ju också ställa sig den moraliska frågan, för vem är det bra, för vem är det dåligt? En miljöfråga är ju det här begreppet sustainability, eller levbarhet. För vem är en stad levbar? Det handlar ju om den socialkulturella dimensionen egentligen. Men en annan viktig fråga som ju också spelar stor roll i nutida ekologdiskurs eller miljödiskurs eller miljöhistoria, det är ju vår mänskliga miljö i relation till naturmiljön. Det här är en vettig dikotomi, och hur ska vi se på det när i stadsmiljö, där ingen vill dra tillbaka pestrottorna från medeltiden eller de här grisarna som bökade upp torget i Stockholm. Men nu ställer vi oss till exempel till vargar i Södermanland och Uppland, eller till en annan björn som vandrar genom skärgården. Hur ser vi på råttorna i stan här? Hur ser vi på kaninerna i stan? De ena är gulliga, de andra är skräckinjagande för många av oss. Det här är också en intressant aspekt som har att göra med vårt sätt att värdera, evaluera. Så grundfrågan här i gränsen är, hur evaluerar vi och förklarar vi de olika kategorierna? Och vad det får det för konsekvenser för de människor och de andra levande varelser som hamnar på skuggsidan. Det är väl ungefär de frågor som jag tycker låter intressanta som jag hoppas att vi kan belysa. Tack ska ni ha.
börja med att diskutera den första frågan? Ja, vi tänkte börja med att diskutera den första frågan. Och det var alltså det nya stadslandskapet och växande sociala skillnader, och det handlade om regional planering. Och då utgår jag från att det är Stockholm du tänker på, för att jag har ju mest varit i Malmö till exempel. Där är ju liksom redan ett arbete på gång för att inkludera hela staden. Så det ser jag som helt nödvändigt. Om man ska kunna åstadkomma någon slags bot på segregationen, så är väl det en jättevettig idé att ägna sig åt. För annars så kommer jag aldrig åt den problematiken. Så att det ser jag helt enkelt jättebra tanke till. Sen har jag säkert en massa praktiska problem som jag tack och lov inte behöver lösa. Nej, men i Stockholmsfallet så är det ju så att ett av regionens problem är ju så att säga den svaga regionala nivån, och att man behöver göra någonting åt den. Men liksom, jag har inget sån där riktigt praktiskt förslag på hur man liksom ska lösa upp den där knuten. Det har jag inte. Men däremot så bara kort om det här med tunnelbanestad och pendeltågstad kontra, vad heter det, gångstad, var det så? Promenadstad, alltså promenera, ja just det. Ja. Men alltså, man kan ju faktiskt ha en stad som fungerar i flera skalor. Och jag, alltså, för att inte liksom bara ha kul åt tanken på promenadstad och promenerandet, så jag tror att en viktig sida av den där tanken är just att staden ska fungera när man kommer ut ur huset till fots. Alltså, skalan ska vara sån att man kan ta sig an staden där. Och det finns ju liksom ingen motsättning mellan en promenadstad och en tunnelbanestad. Eftersom den är under jord, utan det är snarare den här bilstaden med de gränser som stora väglösningar skapar och de barriäreffekter det får och så vidare. De är ju inte liksom vad vi vill se. Det, liksom, det finns ingen som argumenterar för det. Liksom. Men det är många som vill ha bilar och sådär, det är det ju. Men det är alltså just att få ihop staden, och då tror jag just att den kollektiva trafiken är väldigt viktig, för att oavsett ja, liksom, vad man kan göra åt segregationen, en del kan man säkert göra åt den, så kommer det nog ändå finnas kvar en del. Och då tror jag det är väldigt viktigt att se var i en stad finns platser där folk möts. Vallalabadet här var ett exempel på en sån plats där folk möts, va? Eller kan mötas. Det finns kollektivtrafiken i sig en sån då, särskilt när det inte är värsta rusningstrafik och så vidare. Och de stadscentrala delar är också viktiga där, eftersom kommunikationsnätet ofta har så att säga en sammankoppling där och så. Så att jag tror att man ska också när det gäller polariseringen inte bara se var bor folk. Alltså en stad är så mycket mer än en bostad. En stad är just mötesplatser och så vidare. Och liksom var ordnar vi den? Liksom var finns knutpunkterna så att säga? Både fysiskt och så att säga socialt. Ja, jag tyckte era frågor hängde samman så himla bra. Så att det är möjligt att jag överskrider fråga ett, men då får ni lite mer tid att prata sen helt enkelt. Därför att jag tänkte på en sak som Loiva Kahn sa igår, och där jag som urbansociolog kände mig väldigt oenig med honom och dessutom lite fundersam över varför han sa som han sa. För han sa att det här är inte med nödvändighet urbana processer i sig. Det urbana är en container för de här processerna. Och det går helt emot hur jag själv tänker. Och en geograf som jag har jobbat mycket utifrån, som heter David Harvey, han har sagt att
urbana förändringar är inte en sidoprodukt utav viktigare samhällsförändringar, utan de ligger i själva hjärtat av samhällsförändringarna. Så det är alltså genom att förändra det urbana landskapet, att bygga om det, omstrukturera det, så förändrar vi också det sociala livet som är möjligt i en stad. Och jag har tänkt mycket på detta i relation till, eftersom jag själv har studerat Göteborg då, mina exempel kommer i huvudsak handla om Göteborg, men den här före detta industristaden, hamnstaden som omstrukturerar sig själv, nu ska bli den här evenemangstaden. Och också förändrar sin, alltså det har ju varit en enormt stark arbetarklassidentitet i Göteborg. Jag tänker när jag själv var barn, den stora, mest fantastiska julkalendern som alla älskade, Albert och Herbert, som ju utspelar sig i en slags misär i Haga, men som ändå uppfattades, tror jag, som så här Göteborgs gulling på något sätt. Och som också bekräftar den här starka identiteten som arbetarklassstad. Idag har ju Göteborg gjort sig av med den och skäms över den. Nu är det helt andra människor man vill visa fram. Och man skapar också landskap som möjliggör för nya identiteter att växa fram i detta. Och där tänker jag, där har ju planering, alltså genom planering så skapar man ju också och både möjliggör och omöjliggör vissa former av socialt liv. Man kan överbrygga skillnader, man kan skapa skillnader i landskapet. Och jag tänker, det finns en sån här symbolisk byggnad i Göteborg som ni alla skulle kunna gå till, för att den heter Elbrummet och den ligger precis vid Operan i Göteborg. Och den är tänkt att symbolisera medborgarnas inflytande i staden. Alltså det är ett rum dit man kan gå för att få information om den här stadsutvecklingen, alltså omvandlingen utav Göteborg vid vattnet då, som också är en symbolisk fråga. Så det är den nya identiteten av Göteborg som växer fram här. Dit kan man gå och man har också soppluncher och medborgardialoger. Och när man öppnade det här huset så var man väldigt stolt över att säga att det här huset är en symbol för medborgarnas inflytande i stadsplaneringen i Göteborg. Och går man till det här huset så skulle jag snarare säga att så som det är designat så är det ju snarare en slags marknadsföring för de här projekten. Men ännu mer intressant är om man tittar på ägarförhållandena till det här huset. Därför att det här huset, man tänker att det ägs ju av kommunen och det är kommunens representanter som arbetar där. Men så är det inte, därför att det här huset är outsourcat. Alltså kommunen har outsourcat den här verksamheten att föra dialog med sina medborgare till ett privat managementbolag som i övriga fall har, alltså tar hand om hotell, så att säga lobbyverksamhet heter det, vad heter det? I hotellobbyn. De har nu hand om det här rummet och jag har intervjuat personalen som arbetar där som inte ens är anställda utav Core Management Service utan är anställda utav bemanningsföretag som i sin tur är anställda, alltså de är anställda i fjärde hand och lever under ganska osäkra arbetsförhållanden och får otroligt stränga order om vad de får säga och vad de inte får säga. Och att det är viktigt att upprepa vissa mantran som, visste du att det är 6 minuter mellan Kvillebäcken och Brunnsparken? Och så vidare. Och det här är alltså symbolen för den göteborgska demokratin som jag tycker är väldigt talande på flera nivåer. Dels att det handlar om marknadsföring, dels att kommunen inte äger samtalet längre med sina medborgare. Och dels att det här samtalet är extremt styrt utav kommunen. Eller utav de olika intressen som i slutändan handlar om marknadsföring. Så att jag tror det är extremt viktigt att vända på hela den här synen på. Finns så, alltså som medborgare själv kan jag känna att alltså när man har talat om dialogprojekt så blir jag extremt misstänksam. Vad är det nu det handlar om? Och samtidigt så kan jag också uppleva, eftersom jag bor i en stadsdel där det både mitt bostadsområde ska renoveras med enorma hyreshöjningar som vi mobiliserar mot. Alla skolor skulle läggas ner på ett bräde på sportlovet. 4 skolor i en stadsdel på en vecka skulle man lägga ner. Vi har ju fått kämpa för allting. Allting får vi kämpa för. Och där finns det ju inga medborgardialoger. Där måste ju medborgarna kräva utrymme för att överhuvudtaget få tala med politiker och säga att men så här fungerar det faktiskt i vardagen i den här stadsdelen.
Så jag tror det är jätteviktigt att vända på att förstå och lyssna in vad är det som behövs. Jag stannar där. Får jag haka på den när det gäller just medborgardialoger? För jag råkar se ett dokument bakom sådana här medborgardialoger om skolan. Där det var rena turkiska maktförsäljartaktiken. Att man ska absolut inte fråga sig varför och om, utan bara hur. Och det var ju någon av er som var inne på det förut också. Att det är ju inte frågan. Det är ju verkligen medborgardialogen, men inom citationstecken. Som, det blir ju någon slags strategi för att få igenom saker utan allt för mycket bråk. Så ska man jobba med medborgardialoger, då måste man göra det på riktigt. Och hur man gör det kanske man måste hitta ett helt nytt ord för. Men det är mycket det här att man måste gå från information till dialog på någon slags... Och jag tror inte det är möjligt att göra om man inte verkligen vill ha inflytande. Så att frågan är om ens de som styr kan hålla i det. Kanske bra att de har så svårt. Man kanske kan vända på den där dit. Men sen tänkte jag på det som Sven Ilja sa om det med, och även Katarina var inne på det här med vad som är urbant i det urbana. Och jag kan känna att det finns en viss urban hybris, eftersom jag på något vis vistas i det rurala landskapet. Så finns det någon hybris att allting som händer handlar om städer. För jag tycker det var en väldigt spännande artikel av Monica Krause, The Ruralization of the World. Jag tror Charlotte om hon är kvar här, som skickar inte mig. Alltså att man måste vända även på det förhållandet och titta liksom, vad är det för samhälleliga processer som fotas var, och vem får lov att vara aktör och vem får lov att bara titta på och vara någon slags fritidslekland i det här. Så det tycker jag känns viktigt att man uppmärksammar, och kanske hellre då gör, för jag är ju så här smyghistoriker, etnolog, jag är verksam på historiska institutionen, och det, där blir man ju påverkad av att helt enkelt tänka i kontexter. Och det kanske är en bra idé att koppla det man gör till samhälleliga kontexter i en bredare mening, tror jag ändå, för att rymma mer i det. Det är såklart risken att några av er blir arbetslösa då, förstås. Och det är inte så bra, för det blir ingen bra statistik på det, men... vad var det mer vi skulle... Jag tror jag lämnar det till Mats, men jag tänker ett varje språk var långa arbetslängre. Alltså, när det gäller medborgarinflytande så... Alltså på ett sätt så är det ju en konstruerad sak, alltså det är ju inskrivet i plan- och bygglagen att det ska liksom hållas någon sorts möten och så här liksom när det är nya detaljplaner och så vidare. Så att, jag menar, det är en sak, men alltså det viktiga är ju egentligen, alltså en fungerande demokrati innebär ju medborgare som bildar opinioner, och det är så att säga de opinionerna som är verkligen intressant, inte de här dialogerna och än mindre olika liksom sådana här opinionsundersökningar, för frågorna är alltid på något sätt manipulerade, kan man säga. Och jag tror också att när det gäller planering och om det här som jag sa stämmer, alltså att det är viktigt med mötesplatser och så vidare, så det handlar ju liksom om att hitta sådana ställen som fungerar liksom för kanske inte alla medborgare i en kommun eller så, men för väldigt många. Och då kan man inte ha små lokala samråd om det, va? Utan det kräver liksom insiktsfull planering, alltså som man får genom att veta liksom hur de här urbana sammanhangen fungerar och var någonstans som det är vettigt att lägga en mötesplats, liksom försöka få till en snarare än något dåligt ställe, liksom. För att det har ju många sådana planeringsmisstag att lära om, liksom. Och då kan man få till det, så kanske man kan få till också de här opinionerna, va? Det är så jag tänker. Så att på något vis så det är liksom, de håller på med det som check and best hela tiden, liksom. Vi vill ha medborgardialog, någon som man prickar av liksom i protokoll, alltså snarare än någonting som generera visioner. Jag tänker själv inte generera visioner. Jag vill gärna höra någon kvartland. Liksom. För det är också så att det är bättre att inte ha några medborgardialoger om man ändå inte tänker lyssna på dem, kan man säga. För att det är ju också så att man i många områden väcker väldigt många förhoppningar om att få vara med och påverka. Sen när man inte får det så föder det en väldigt besvikelse, naturligtvis. Så det är bättre att vara ärlig från början och säga att nej, vi tänker inte låta er.
ja, mer än den här lagstadgan naturligtvis. Men när jag pratar med medborgardialogen, då menar jag de här där man försöker nå lite djupare. Och så är det bara frågan, ska människor i villamattan också tvingas till medborgardialoger om hur deras lekplatser ska se ut och när man ska prova deras vägar? Eller är det bara vissa områden som ska vara medborgarinflytande? Och sådana frågor tycker jag också är spännande. Men det kanske var på att lämna de här frågorna som vi fick. Jo, en sak till. Tillfälliga stockholmare. Det är rätt spännande för som sagt, som boende på landet så ser man ju de här inflyttade stockholmare. De kommer ju tillbaka till sina hemorter, gärna på dagtid. Och fotar och säger, titta här vad öde det är överallt här. Och jag gör helt rätt som flyttar till stan, det är liksom undertexten. Så det är ju en aspekt av det med tillfälliga stockholmare som jag tycker är lite spännande. Men då är det ju mer tillfälliga i meningen att de kanske nyligen har flyttat till storstan så att säga. Att det finns ju någon så här ständig behov av bekräftelse av det urbana normen på något sätt när man åker ut och ser att jaha, oj, här var det ingen på affären klockan 14 en vardag. Det måste vara helt öde på det här stället. Det finns en sån stark genre kring detta. Dan Jönsson, Jan Jörnmark, det finns liksom oceaner av människor som åker runt och liksom föder det här beroendet av trashbilder från annat än storstaden. Det går ju att göra de bilderna i storstaden också om man vill. Jag är jättesugen på det faktiskt. Det är som är ute. Jan Jörnmark bilder av badhus. Ja, är det han? Ja. Men det är ju inte så skräpigt. De är väldigt skräpiga. Är de väldigt skräpiga? Ja. Nej, jag tänkte ändå bara säga kort när det gäller tillfälliga Stockholm eller tillfälliga stadsbor eller stadsbor uttaget. Så, alltså en intressant skillnad gäller ju alltså det här man talar om medborgarskap. Så om man tar liksom Sverige så då blir ju liksom medborgarskapet något nationellt och därmed också någonting väldigt uteslutande. Men liksom det urbana sammanhanget är inte sånt, utan det är ju just besökare, tillfälliga gäster, folk från andra länder som kommer hit för att jobba några år och så vidare. Så att, alltså, ska vi tala om ett lokalt eller regionalt eller ja, urbant medborgarskap, så blir det egentligen ett mycket mer inklusivt medborgarbegrepp än det nationella. Alltså det, jag tror det är ingen slump att när liksom det här med rösträttens utvidgning till de som inte var svenska medborgare än eller så kom, så gällde det kommunala först. Och i och för sig kanske för att man tycker det är inte så viktigt och det är inte säkerhetspolitik och sådär. Men bortsett från det, alltså att det här lokala sammanhanget har en öppenhet som en nation inte kan ha. Ja, jag skulle vilja komma över till din fråga där om framtiden. Är vi eventuellt på väg till en ny era? Men jag tänkte göra det ta omvägen ja, med dialogen, vi har svårt att släppa det helt enkelt. Därför att, jag tänker SKL har ju tagit upp det här med dialogtrappan från Arnsteins gamla artikel om The Ladder of Participation, tror jag artikeln heter på engelska. Och det som är så intressant är ju att när de plockar upp den och överför den till svenska så tar de bort det som är det mest relevanta i hela trappan. Alltså dels tar de bort de stegen som handlar om, hon påpekade ju och var ju väldigt noga med att påpeka att väldigt mycket dialog som görs är ren manipulation. Egentligen det mest jag skulle tro att hon skulle döma ut nästan all dialog i Sverige som ren manipulation eller alternativt uppfostran. Så att man ska lära medborgare eller hyresgäster att bete sig eller att förstå företagsekonomi på rätt sätt eller vad det nu kan vara. Och det som hon påpekar väldigt tydligt i den här artikeln, det är ju att dialog handlar om resursfördelning mellan have-nots och haves. Alltså mellan de som inget har och de som har. Att det är det vi syftar till, att stärka de som inget har för att de ska få en starkare röst. Inte att man ska tycka till i allmänhet. Och det är en väldigt viktig del i hela hennes resonemang. För jag sväng då in i framtiden så i alldeles nyligen så var jag på ett sånt här i Göteborg inför den här stora omvandlingen där staden ska ha city på båda sidor älven, älvstaden som det heter.
har man nu i höst haft ett jättestor medborgardialog där olika rörelser och grupper har fått samlas och för att diskutera under olika teman. Och jag var på deras slutredovisning i förra veckan. Och jag var på den slotten som handlade om hur Älvstaden ska bli tillgängligt för alla. Det tyckte jag var intressant att höra vad medborgarna har kommit fram till där. Och det som var så intressant när de redovisade, för jag tänkte att det här var ett kommunalt projekt, men det som var så intressant när de redovisade var att alla grupper, alltså powerpointsen, var alla sponsrade av olika företag. Och det visade sig att vad de här grupperna har tagit fram är inga planer, visioner, tankar, utan det är produktutveckling. Alltså det är en grupp som hade tagit fram en pop-up, alltså en särskild app där man kan få information. Det är en annan som har tagit fram en idé om en webbsida, ett bolag som skulle kunna, där man likt Blocket lägger ut hyra för tillfälliga lokaler till exempel. Och så vidare. Så att allt handlade om produktutveckling helt enkelt. Och hon från det kommunala bolaget som höll hela debatten undersökt flera gånger att kom ihåg nu att varje pitch har en affärsplan bakom sig. Och någonstans så tänker jag att ja, det här är ju en möjlig framtid helt enkelt. Jag tänker på det som Richard Florida skrev i sin senaste bok där han sa någonting i stil med att i framtiden så kommer det inte finnas någon distans mellan företag och människa. Alltså vi blir alla företag helt enkelt och vi är alla kunder i staden. Alltså som jag berättade på den tidigare sessionen att Göteborgs stad har ett kommunalt bolag som innefattar alla kommunala bolag som heter Göteborgs Stadshus AB som jag tycker är så otroligt roligt namn. Men som ju pekar på den här demokratiavvecklingen och där företagen får ett allt större inflytande. Det finns en otroligt bra artikel, men också skrämmande artikel faktiskt, utav en forskare som heter Stephen Graham som skrev om den alltså ökade övervakningen inför OS i London. Och där han menar att OS i London är egentligen bara en test, ett laboratorium för de olika övervakningsföretagen att testa sina övervakningsstrategier. Och att det ligger så enormt mycket pengar i detta. Och att man har gått från, alltså att städer har blivit en viktig plats, han talar om military urbanism, men så att det är viktigt att övervaka, kontrollera städer om man är rädd för oro. Och den framtid som man skisserar upp i den här artikeln är en ganska skrämmande, där vi alla har förvandlats till kunder som också är ständigt väldigt övervakade. Och det är ju en slags dystopisk framtid som ändå inte känns så avlägsen, inte för mig i varje fall. Men den andra framtiden, därför att jag tänker att vi ändå lever i ett skifte, någonstans lever vi i ett skifte just nu. Därför att den typ av ekonomi som styr städerna, den kommer inte hålla. Och på klimatmötet som alldeles nyligen i Peru så underströk, alltså inte bara ledande politiker utan väldigt många NGOs pekar ju på städerna, att städer har en nyckelfunktion i framtiden för klimatomställningen. Det är städerna man behöver göra den här klimatomställningen. Och städer som idag bygger på en evig tillväxt och framförallt att vi konsumerar, alltså den bygger på konsumtion av staden, det är inte klimatmässigt hållbart. Så att någonstans så måste vi ju hitta en annan tanke om hur kan man planera och tänka på staden på ett annat sätt som också tar ansvar både för fler människor som bor i staden men också för naturen. Då måste jag bara inflika återigen tjata om Malmökommissionen, för att jag tycker att där har de kommit bra bit på väg och ersätta det här eviga tillväxtimperativet med en diskussion om social hållbarhet som överordnad mål med hela politiken. Att man återtagit många viktiga områden. Jag tror man kan använda det här begreppet social hållbarhet som är väldigt luddigt och flexibelt på alla sätt. Men man kan använda det för att kunna återta imperativet på något sätt. Att ha ett översätta det till en förmåga att ta ansvar för det gemensamma. Och att man då kan använda det som hävstång i det här skiftet mot hållbart samhälle med alla parametrar som hör dit naturligtvis. Så jag tycker att man har kommit väldigt långt i Malmö. Jag vet att jag har tjatat om det under de här dagarna, men jag tjatar igen om det. Att titta på Malmökommissionens rapport, den är faktiskt ganska omstörtande. Jag blir väldigt lycklig när jag läste den faktiskt.
Så att jag tror också att det är på gång någonting annat, och jag hoppas verkligen det, för att alternativen är inte så roliga, det håller jag absolut med. Vill man som sa något? Jo, jag tänkte bara väldigt, väldigt kort, och, alltså just det här, alltså det är någon sorts tänkande som så här, ja, man kan sammanfatta det som någon ekonomism, om man vill, och som färgar av sig på allt fler sammanhang och så. Och jag tror att vi väldigt lätt hamnar i det tänkandet, bland annat genom de här periodiseringarna. Alltså just den här periodiseringen då med liksom det här post, va? Vad det går och gör, det är liksom att vända sig mot det som var innan. Vi lever liksom i kontrast och i liksom någon sorts sätt att se ner på det som var innan. Och det här, men det vill jag inte säga att det som var innan var liksom bättre eller så. Men alltså för en periodisering bör ju göras för att svara på en fråga, det är det ena. Och vilken fråga är det vi vill ägna oss åt, det är liksom första budet då. Så att, alltså just så när de börjar bli väldigt konventionella de här, så kan det vara problematiskt, särskilt när det är om den tid som vi ännu inte vet vad den handlar om. Det vet vi ju först i efterhand, det är liksom den viktigaste historiska lärdomen. Så att det som vi har framför oss kan vi inte veta något om än, utan först när vi kan se det i backspegeln och se vad det åstadkom. Och då kanske det är för sent i och för sig, men vi kan vara liksom vaksamma på själva terminologin där, det är det ena. Det andra är också att all sån här historisk förändring, det är viktigt att se att det är inte så att det nya ersätter det gamla. Det nya ger det gamla nya villkor, medan det gamla ger förutsättningar för det nya. Det vill säga, det är inte liksom så enkelt som att vi har en massa brott på varandra, vilket periodiseringen lurar i, särskilt sociologiskt. De älskar att tänka i post och före och efter och nya och gamla samhället och sådär. Men liksom att tänka det gamla i det nya, det blir för komplicerat. Så att, alltså just en sund uppfattning om det historiska tror jag är väldigt grundläggande. Och där är det ju också så att eftersom det här materiella i staden är så trögt, så om det är någonstans det är rätt att få liksom de flesta att fatta det här, så är det när det kommer till städer. Vi sitter här idag i en ganska gammal kåk alltså, och ägnar oss åt framtiden. Ja, men det är väl bra. Ägnar ni er åt framtiden verkligen? Jag skulle vilja slå ett slag för att vi ska ägna er lite åt framtiden nu. För det är mycket kris och kritik, och det är säkert med rätta, men jag tror att de här efterlyste också, vad kan vi göra nu i de här frågorna? Förlåt att jag tog ordet lite sådär, men det kändes som det vilade en viss eftermiddagströtthet över det här. Och det förstår jag verkligen, för ni har gjort fantastiska insatser, så man kanske ska moderera det här på något sätt. För då, det var bara lite spontan. Och vem får tjata igen då, som har med kommission? Ja, det är ju verkligen... Alltså det är ju faktiskt en vision om framtiden som håller på att förankras nu. Jag berättar mer. Ja, men det är 20-tal forskningsrapporter som har gjorts om olika aspekter av hållbarhet i staden. Det handlar liksom om skolan, om folkhälsan, om integration. Det handlar om alla sådana centrala problemområden. Och det har gjorts en väldigt noggrann genomlysning, och nu har man gjort ett program, ett politiskt antaget program, till hur man ska förändra hela Malmö. Hur man tänker, det är liksom verkligen så här omställningen tänkesätt. Och sen är det ju så här att vad som blir av det vet man ju inte. Men så här långt, de personer jag har pratat med, så har det åtminstone inte dött, om man säger så. Utan att det är tvärtom, känns som att det faktiskt existerar på de här fläckarna i kommunen där man inte brukar komma åt tekniska förvaltningen till exempel. Det är så här superbra ställe att titta om någonting har hänt. Att man till och med börjar prata annorlunda om staden på tekniska förvaltningen. Och det tror jag betyder någonting ändå, att man börjar tänka på ett annat sätt och att man framförallt hittar den här gemensamma målbilden som ligger någon annanstans än vad den ligger idag. Så det... Har vi någon mer väldigt kort replik på det inspelet? Det var ju väldigt
Ja, jag skulle säga att alltså, för mig så ligger en skillnad i vad akademiken, alltså, är vi experter som ska ge råd om hur man ska göra i framtiden, eller är vi i huvudsak också medborgare och det är där vi ska agera? Jag kan ju känna i huvudsak att jag gör jättemycket i min närmiljö så som medborgare och hyresgäst. Men som akademiker, jag vet inte, det ligger inte heller min demokratisyn att experterna talar om hur det ska bli. Det är en medborgarfråga, en rörelsefråga. Alltså jag är väldigt skeptisk till att producera visioner. Utan jag tror jag har en skyldighet att följa vad som händer och försöka förstå och förklara det som ett sätt att göra klart var vi är på väg, och vi ser vart vi är på väg genom att veta varifrån vi kommer. Inte, det är alltså, det är en sorts modernistisk illusion det här liksom, med en framtidsvision som vi styr mot. Så, utan det viktiga är alltså att se vad är det för krafter som är i spel. Och hur kan de så att säga möjligen då styras på ett annat sätt, den frågan kan jag ställa oss. Men blåkopier, nej. Ett jättekort svar på den bara, för att jag känner att det handlar om att det är olika sätt att arbeta. Jag har jobbat interaktivt och då tar man sig friheten att även gå in och tänka åt de som inte hinner tänka och hjälpa till att lyfta fram deras visioner. För det, jag vet att det är lite suspekt i akademiska sammanhang, jag skulle bara säga det. Men jag tycker ändå att man kan unna sig att göra det, därför att någonstans är det ändå skattfinansierade, så jag tycker man har någon slags krav på sig att leverera någon typ av riktning och visa vad man har sett. Okej, så det. Bara kort. Då vill jag avrunda med att rikta ett stort tack till våra referenter som har gjort ett fantastiskt jobb med att summera den här konferensen med några frågeställningar som verkligen skapar intresse. Och tack till en intellektuellt spänstig panel. Och stort tack också till alla deltagare i konferensen som har bidragit till att göra de här dagarna otroligt spännande, tycker jag. Nu släcker vi ner och går hem. Vi kommer att försöka plocka upp trådar från som har dykt upp under de här dagarna, och vi kommer att återkomma med flera seminarier, med flera konferenser framöver i lite andra konstellationer, men inte i det här huset på ett tag framöver, eftersom vi nu flyttar ut i januari och kommer förhoppningsvis tillbaka igen till ett nyrenoverat gammalt, nygammalt hus. Stort tack!